Allô, nu sitter vi på Le Grand Café i Siemre och ska käka lite mat. Jag har beställt kyckling med cashewnötter och Kim har beställt någon fransk rätt. Pork filet simion blanc. Med äppelsås eller något, whatever. Ja. Vi har fått vår tavla idag och den är jättefin. Vad ska ni berätta? Den här måste jag komma ihåg. Jag måste komma ihåg hur man gör den här drinken, för den ägde. Det är en vattenmelonsdrink. Grym. Och det här är en white russian. Ja, och den ska vi börja dricka i våra sofistikerade själva. Mm, okay. Absolut. Och vi får en superfin restaurang jämfört med de andra som jag var på. Ja. Hejdå! Hejdå!